Hej allihopa, välkommen tillbaka till Karmas lantliga liv. Uppdatering. Hej. Så vi har en hel del planer. Vi har idéer vi ska göra. Ja. Och den första idén och planen är här. Vad ska vi göra? Vi ska renovera om biblioteket. Det blir ett mycket, mycket lysare, deiligare rom. Man har en ganska tung vinre färg på väggarna. Så vi ska ha, vi ska lysa på allt. Yes, så vilken färdig surprise det blir när vi sätter igång. Så, biblioteket. Och så har vi andra planer i huset. Vad var det mer? Kammaren, lilla pikrummet inne vid köket. Fixa taket, vi ska fixa taket här också. För här är malt utan Christer Spargren. Så här har vi ett vitt tak med fläckar. Så vi ska fixa det. Fixa det så blir matt och fin och helvitt. Så det är det vi ska göra, och så kommer det en hel del projekt i sommar, både ute och inne. Och en överraskning som vi väntar med på för att kunna dela med resten. Så följ med för att få veta lite mer. Hej. Så då har vi faktiskt redan börjat med processen att måla väggarna. Och med grund först. Så vi passar på att grunda hela väggarna först. Då vi var lite osäkra på den starka röda färgen som redan är på väggarna, om det kommer blöda igenom med den kalkfärgen. Så då, eftersom att vi redan hade massa grundfärg som låg här, så tänkte vi, vet du vad, då passar vi på först att grunda hela rummet. Och för nu köpte vi bara 2 burkar med kalkmålning eller mineralfärg. Jag har inte sett på riktigt än, men Henrik har koll på vad det är vi har köpt. Men då vet vi liksom att 2 burkar kommer räcka. Och att man inte behöver ha lager på lager. Men en sak i taget. Så nu ska jag ta och grunda listerna och kanterna. Så är taket också grundat klart. Kör vi igång med väggen idag. Så ser det ut. Det är jättefint. Det här är ett jättefint rum. Det är högt i tak. Det är som ett fint, lugnt biblioteksrum. Vi hade redan målat själva ramarna eller hyllorna här. Det var rätt så mörkt, alltså mörk brunt. Så vi har försökt få det ljusare. Då solen kommer inte in hit. Det kommer ingen solljus här inne. Så då må vi göra någonting för att få det till.